Oj, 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 oj. Vad är det jag har gjort? Göra program i Stockholm, inomhus. Hur tänkte jag egentligen? Jag är ju ingen programledare. Har de inte fattat det? Tänk att jag inte kunde nöja mig med att spela fiol. Det här kommer aldrig att gå. Det är ingen fara, Kalle. Det är bara 2 miljoner som tittar faktiskt. På min tid var det 3 miljoner. Men om du gör bort det så är det bortglömt om 10-15 år. Ja, nu finns ju internet i och för sig. Och där finns allt kvar för evighet. Så länge nätet finns, ja. Tack grabbar för allt stöd jag får. Nu känns det mycket bättre. Så lite. Stackars människa. Undrar hur det kommer att gå. Nej, men jag fattar inte ens hur de tänker. Välkomna till säsongspremiären av Så ska det låta. Angelica har med sig den skönsjungande Sanna Nilsen. Och den sjöbilde Per Andersson. Marika har också fått ihop ett par hyfsade röster. Charlotte Perrelli och Tommy Körberg. Och här kommer han, oraklet från Orsa, Kalle Moreus. Ja, välkomna alla tittare till Sveriges Television och Så ska det låta. Nu är det för sent att backa ur. Nu står jag här. Och det ska jag göra i 12 veckor framöver, förhoppningsvis. Jag kan berätta för er att när jag åkte ner från Orsa nu så träffade jag en äldre man utanför apoteket. Och han sa till mig, Kalle, du ska veta vad stolt vi är över dig. Tänk att en liten kille från Orsa får åka ner och ta över det legendariska programmet Melodikrysset. Skönt i alla fall att det är några andra som har varit med här förut. Och jag tänker på mina ärade och underbara pianister Angelica och Marika. Oh. Hur känns det, tjejer? Är allting bra? Allting är toppen. Är laddade? Ja. Vad tror ni om det här då? Hur kommer det att gå för mig? En sak kan du vara säker på i alla fall. Det är säkert att vi älskar dig. Hör kärlekens alla toner klinga starkt, underbart, underbart, underbart. Välkommen in i familjen! Vilken säsong det ska bli! Oj, oj, oj. Man börjar med att gråta i det här. Nu ska jag be att få rikta mig till, tack, jag måste säga tack så mycket. Oj, jag har varit alldeles ställd här. Nu ska jag rikta mig till våra tävlande här ikväll. Och i Angelicas lag hittar vi Sanna Nilsen och Per Andersson. Sanna, förra gången du var med, då tävlade du mot Per. Ja. Kommer du ihåg någonting från det där? Jag vill helst, nej. Jag har försökt att förtränga det. Faktiskt, för jag förlorade ju. Nu tävlar du. Det var ju mitt lag. Och vi hade ju jätteroligt. Nej, men det, så, nu ska jag inte vara sån. Nej, vi hade väldigt trevligt. Men, nu har du valt att ha med honom istället. Ja, precis. Jag känner att jag tar lite annan riktning där. Mm. Ja. Alltså, Sanna, jag och du har jobbat oerhört många gånger tillsammans. Och du vet ju att jag tycker om dig jättemycket. Och jag tycker men om dig. Idag, ikväll, så är jag stränga farbror. Nej. Och jag kommer att vara jättehård mot dig. Okay. Du har inga fördelar som annars. Nej. Inte alls. Okej, okay. Jag förstår det. Lite absolut. Då kanske. Ja. Per då, vi har aldrig jobbat tillsammans. Nej, men det ska du få smaka på ikväll. Ja. Om du fick göra vad du ville med mig, vad skulle du göra då? Ja du, din lilla goding. Nej, men det kan vi ta efter programmet. Men alltså, jag känner att jag hade bara rullat in dig i smör och ätit upp dig. Oh, är det så? Ja, det hade jag gjort. Eller vad hade du tänkt dig? Vad hade du gjort med mig, Kalle? Jag tänkte att du skulle säga att du skulle gärna ha med mig i någon show eller någon serie eller någonting sådär. Ja, vad kul. Ja. Jättegärna. Ja. Mycket välkomna, Sanna och Per. Tackar. Och
Och i motståndarlaget hittar vi ju två legendarer faktiskt. Charlotte Perrelli och Tommy Körberg. Charlotte, alltså jag känner ingen annan som kan göra tre gig samma kväll i tre olika städer med brutet ben om det är på det. Det var väl att ta i. Men var hittar du den här energin någonstans? Vad är den här viljan? Nej, men det är väl fantastiskt att få syssla med sin fritidssyssla liksom på heltid. Jag menar, det för alla oss som säkert har drömt om att få hålla på med det här sen man faktiskt var liten tjej eller kille. Och sen blev den där drömmen sann en gång. Och så lever man sin dröm. Ja. Alltså, ikväll här nu då, kommer du att sitta kvar här nu? Eller ska du in i grannstudion och göra någon liten... Jag har ingen mer gig idag. I'm all yours. Ja, vad härligt. Tommy, ja. Körberg, visst har vi träffats någon gång förut? Vi har väl sett under stundom, några gånger, ja. 1974 började. 74? Ja, jag tror det. Aj då. Sanna, då var inte du född? Nej. Var du inte född då? 74? Nej. Jag kom 10 år senare. Ja, men jag föddes 74. Du? Ja, jag födde. Jag var nästan med. Kan där med sift? Nej, jag fick ju ganska trevligt. Släpp det där nu. Nej, men jag är ju nybliven pensionär. Ja! Ja, så jag åker buss mycket billigare. Det är jättekul. Alltså, jag väntar ju på att det här gammelmansvibratet ska komma in, va? När folk ska säga åt mig att jag ska sluta och jobba. Du vet, gammelmansvibratet, det låter som en startmotor på en bil, så här. Så har jag i och för sig låtit nu i 15 år. Så det är ingen som har sagt att jag ska sluta, tvärtom faktiskt. Men det är i alla fall väldigt trevligt att ha dig här. Tack, detsamma Kalle. Tommy Körberg och Charlotte Perrelli. Ja, jag vet inte hur det är med er, men jag vill i alla fall se hur det här slutar. Så nu tänker jag bara säga så här. Tjong i medaljongen, nu kör vi igången. Vi ska börja med första spelomgången som vi har uppgraderat lite grann faktiskt. Orkestern kommer att spela en liten snutt från en låt. Det kan vara alltså ett intro eller det kan vara ett riff eller en liten hook eller någonting som gör att vi känner igen den här låten. Så fort ni hör vilken låt det är, ställer upp, sjung låten. Är det rätt låt så hänger bandet på, annars så går det över till det andra laget. Här kommer låt nummer ett. You ain't nothing but a hound dog, quiet all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't never caught a rabbit, and you ain't no friend of mine. You said you were high class, hey, that was just a lie. Bengtsson här på gitarr, han var väldigt sugen att gå vidare. Han ville ha ett solo där. Jag trodde du skulle ta ett solo på fiol. Ja, det kommer varit... andra solon ska du nog få se. Men okay, det är bra. I alla fall poäng på det här. Yeah! Det är klart det var Hound Dog. Nu kommer det en lite svårare låt, för nu blir det på fiol den här gången. Här kommer låt nummer två. Tror du att du och jag kommer att ses igen? Tror du att du och jag har en framtid tillsammans? Tror du att du och jag kommer att leva länge än? Det tror inte jag. Tror du
gånger jag känner mig så liten som när jag står där. Det var en fantastisk syn faktiskt. Det var en otroligt fin syn. Ja, det var härligt. Det blir naturligtvis poäng på det här. Yes. Händerna mot himlen, det var Peter Marklunds låt. Är ni beredd? Nu kommer låt nummer 3. Varsågod. Den här kan jag. Hur går den då? Den går så här. Haramasomasa ya humasa in Georgia. Huasamo hama asia ha in Georgia. Musa na ha ha huasa ya ha in Georgia. Lama hu ha sa in Georgia. Now there was sexy lady and I know who I wanna know. Ha, and now there was sexy lady and I know hey, I wanna know. Ha, so ya ha ya bo ya ha ya so ya ha. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Det är poäng på det. Språk du sjöngde på? Vad sa du? Vad sjöng du på för språk? Det är en väldigt svår göteborgsdialekt. Jag ska föreställa här, så är det nordkoreanska. Nordkoreanska till och med. Ja, det är väldigt, alltså det är en speciell nordkoreansk dialekt som bara pratas i Göteborg. Ja, på Hisingen. Helt underbart. Det här gjorde i alla fall att ställningen nu efter första spelomgången blev ett poäng till Marikas lag och 2 till Angelikas lag. Då, mina vänner, ska vi ta och spela strofen. Här kommer det 6 siffror upp bakom min rygg. Bakom dessa siffror finns det ord. De här orden bildar en känd strof. Det finns 2 bomord. Om man får ett sånt, då går det över till nästa lag. Och Marikas lag ska få börja. Varför sitter du på mig? Okej, jag säger 5. 5. 5. Hörs. Hörs, ja. Hörrni, jag tror det är en svensk låt. Kan jag komma på det? Nej, men jo. Upptonen. Judy, min vän, var du är tankfull. Varför, Judy, min vän? Judy, min vän, du är tyst och sorgsen. Varför, Judy, min vän? Börjar du inse nu att vi båda, ja och du, kanske aldrig kan bli lyckliga tillsammans, Judy, min vän. Gudarna, ja, låt mig förklara, lever för stunden, en drömmare bara. Detta är min filosofi, jag vill jämt känna att jag är fri. Judy, min vän, du älskar som att du vill att det får bli. Din väg är kantad av lyx och prylar, det är inte min stil. Men kanske jag ändrar mig, då hörs jag av. Då ska jag presentera mig som din Mr. Medelsvensson. And the rest is silence. Oj. Underbart. Men du får gärna ta en siffra till. Oh, är det jag nu? Ja, jag är född den 4 jul. 4 då. 4. Ja. Nej, titta! Avstånd, rött, så då går du över till Angelikas lag. Vilken är det? Ta rätt siffra. Ta rätt siffra. Ta rätt siffra, Per. Känn ingen press. Jag är född 76, är jag ju född. Vänta. Så det blir 2. 2! Ja! Jag blir bara så glad inte för. Ja, du. Ja, visst, vet du, vi har den. Yes. Jag kan inte längre existera normalt. Ena dagen är ej den andra lik. Åh, jag har för
försökt att ignorera dig totalt. Även om jag vet du är unik. Känslorna jag känner är plågor för mig. Och ändå vill jag hålla dig kvar. Även om jag vet att jag älskar dig, så frågar jag och kräver ett svar. Är det det här vi kallar kärlek? Det här vi kallar kärlek. Ja, ja. Har du sett den gamla, gamla Lars som är? Det är väl så lat, vi vet inte. Och det är helt bort. Den är bra. Tack, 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 tack. Och det var åket vi skulle gå på, va? Ja, det var ju det. Det var det viktigaste. Men ni kan få ta en till sista. Men ska vi, ja, ska vi ta ettan då? Ettan, klassiker. Ettan kommer här. Ja! Natt. Natt och på avstånd. Nej, ja, nu! Jag kan inte längre existera. Jag skojar. Nej, men här nu. Och det är skönt när mitt Stockholm är grönt. Sakta gå hem genom stan. En kyss. Sen går man sakta igen, sakta en tur genom stan. Och en natt, och på avstånd hörs skratt när man går hem genom stan. En tyst melodi, den landar i träden. Kan ni den? Precis som din arm, så lätt och så varm. Känns sommarens vind mot din skinn. Och natten står still, den finns inte till. En tystnad, en skugga, en vind. Den är så kort och den glider tyst bort. När trassarna vaknar i stan. Klockan är två, hela himlen är blå. När vi går hem genom stan. Helt riktigt. Mycket bra. Det blir poäng på det. Men nu kommer en liten fråga till er. Det finns chans att tjäna ytterligare en poäng faktiskt. Sakta vi går genom stan. På promenad genom stan sjunger Per Gessle på ett album med en kaka som namn. Vilken kaka? Va? Ja. Jaha. Massarin. Ja, det är riktigt, det är poäng. Då tycker jag att det är dags för ytterligare en strof. Och Danielika Slag som får börja. Här kommer det fyra siffror, ett bomord. Ska vi... Vi tar nummer ett. Ett. You. Someone like you. Someone like you. Ja, men då lämnar jag över till dig så du får äntra pianot. Okej, ja. Sitter, tar du min plats? Jaha, ni byter plats ni, ja. Ja, det. Allt kan tydligen hända i det här programmet. I've heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I've heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. To don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
sometimes it hurts instead. Wow. Someone like you, Adele. Jajamän. Då får du ta en till siffra. Per, vad säger du? Ska fyra. Nej, men då tar vi tre. Tre. Ja. Shape. Perfekt. Och då går du över till Marika. Du är nu. Nej, men det kan inte välja rött. Så det är du. Vi kan, jaha, gud. Hallå, ja, men säg åt mig någonting. Jag kan inte bestämma själv. Jag är så, två tycker jag är så. Tvåan. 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 Better. Bättre. Kan du den? You better shape up, 'cause I need a man. Du kan ta dig ifrån i så fall. Testa. Ah, vi kör så långt då. Då tar vi låten. Ja, men ta låten nu. Ja, ja, ja. Ska vi gå direkt på det? Ja, vi gör det. Nu blir det kul! En, två, tre. You better shape up, 'cause I need a man. And my heart is telling you, you better shape up, you better understand. Nu kommer en liten fråga till er där. Ur musikalen Grease. Grisfesten. Vilken svensk författare och tv-profil debuterade med den romanen 1978? Du är den enda som alltså, var född då. Ja, vi var kanske kan... med då. Ja, så att om du kan... Men alltså, menar du vem som har skrivit den? Ja. En debutant 1978. 78... Nej, helt jävla. Nej, nu är det fullständigt... Ingen aning. Det är mitt knä. Det är knät fel. Ska vi låta det gå över? Ja, tyvärr. Då går det över till Angelicas lag. Alltså, det låter ju som Leif G.W. Persson, men... Är det ert svar? Nej. Det bör vara ert svar. Ja, det är vårt svar. Klart det är vårt svar. Ja, det är det! Det är skönt! Då har det blivit så här att efter den första strofomgången så har Marika slagit 2 poäng, Angelica slagit 5 poäng! Och nu till en alldeles ny tävling. Ni ska inte dra vapen utan ni ska dra låtar. Jag pratar om duellen. Det går till så här att ni ska sjunga så många låtar ni kan på ett givet tema. Om man håller på ända tills det ena laget inte längre kan, då får det andra laget en poäng. Kvällens första tema är Melodifestivalsvinnare. Och jag tycker att Marikas lag får börja. Där allting föds på
det gör ont, det gör ont. Det gör ont en stund på natten, men inget på dagen. Jag vet att det gör ont, det gör ont. Men ändå jag har klarat mig det länge. Love and compassion, only heroes can tell. Euphoria, forever till the end of time. From now on, know that you and I, we're going up. Euphoria, within the nuts and peace of us. Främling. En evighet, en kort sekund, när vi blir ett i tid och rum. En ögonblick. Oh, jag hade varit feeling. Eloise, är det mer än bara vänner? Så visa vad jag känner. Alltså, den första som vann för Sverige heter Lilla stjärnan upp på himmelen. Svara mig, svara mig. Det är sant. Ja, helt rätt. Har inte ni vunnit fler gånger? Nej, ni måste ju... Det är signalen. Det tog för lång tid. Det är poäng till Angelicas lag. Herregud, alltså det här är ju grymt roligt. Vi kör en till tycker jag. Tommy. Va? Den är ju för dig lite grann. Alltså vad då? Kroppsdelar. Angelica slår och börjar. Nu. Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå. See no one breaking free for your eyes only. Shake that ass with me, shake that ass with me. Come on and shake that ass with me, shake that ass with me. Shake that ass with me, shake that ass with me. Come on, shake that ass with me, shake that ass with me. Listen to your heart, nothing else you can do. Listen to your heart, no one else you can do. I like big butts and I cannot lie. The other woman can't deny. And when the girl... Nah, nah. Oh! Ska faktiskt ut idag, mitt lilla face och jag. Alla dubbelhakorna, näsan och kinderna. Munnen här och håret där, ögon och öron, ja. Vi ska faktiskt ut idag, mitt lilla face och jag. Jag vill känna din kropp emot min. Köra pulsen slå. Din mun tätt emot min. Hjärtat sluta så. Och jag ser... Jo då, det kom det. Bra.
Oj, oj, oj. Men det är poäng till Marikas lag. Och efter duellen har Marikas lag 3 poäng och Angelikas lag har 6 poäng. Alltså, jag är helt slut faktiskt. Ja, jag med. Nu är frågan om ni är redo för ytterligare en nyhet. För nu kommer nämligen bildfrågan. 5 siffror dyker upp bakom mig. Ni ska plocka 2 siffror, sjunga en låt på de 2 bilder som nu kommer att komma upp. Sen ska ni leverera en väldigt bra förklaring också. Och jag tycker Marikas lag får börja. Vad vill du ha för siffror? 2. 2, då tror jag 3. 2 och 3. Mm. Oj. Okej, vi går in här då. For my wedding. Ja, men okej då, det kan vi ta. Det var lite fattigt. Det var det är lite på. Ja, ja, är det S? For my wedding I will dress in black. Going back home, my dark angels, we have to part, for I've made a sanctuary of my heart. Att var där jag är och varje dag se allt jag har, det är min bön på min bröllopsdag, på vår bröllopsdag. Tommy, det känns som det är väldigt långt kvar tills det där farbror-vibratot kommer faktiskt. Det var ingen startmotor där, va? Nej, du. Ah, okay. Men nu ska vi motivera dem. Bröllopet blev så dyrt så att bröllopsdagen tog vi ner kostnaderna lite grann. Det blev en liten lätt sallad bara. Och sen bröllopsresan var varit ute i ökning. Vi hade tält med oss själva. Ja, det var av rent kostnadsmässiga skäl. Tälta i öknen och en liten sallad. Det är poäng. Ja. Fullständigt glasklart faktiskt. Angelikas lag, nu får ni ta 2 siffror. Vad tar vi? 4 och 5. Ja, 4 och 5. Jag är en tuff brud i lyxförpackning, en tuff brud i lyxfodral. Jag är ett litet stycke dynamit maskerad till sockerbit. Jag är en hårding i guldinfattning. Det är karannas ideal. Här kan man välja mellan tvänner. Sagans prins, om du går glädd i jeans, nej, till ett nobelt krins i diamant och briljant. Vill du ha kan på knä, välj gulla med. Jag är en tuff brud, en lyxförpackning. En tuff brud, en lyxfodral. Väldigt otippad låt från dig. Ja, det var Sanna egentligen som ville, men jag sa jag tar den. Ja, gud ja. Passar dig mycket bra. Men nu vill jag höra lite förklaringar på bilderna. Nej, men det var ju efter den här bröllopsresan när hon hade gjort slut med Tommy. Jag är omgift. Vad sa du? Jag är omgift. Du är omgift, ja. Ja, det där var länge sedan. Ja, det var länge sedan. Den där gamla, i alla fall. Nej, men hon var jättetrevlig. Och
Ja, men det är ju en brud. Ja. Ja, och så är det lite tufft i Berlin där. Du ser lite så här, de har gjort lite så här graffiti. Så lite en tuff brud. Alltså, det säger sig själv. Det är oerhört tydligt. Jag tycker inte det kan bli tydligare än vad det är. Egentligen onödigt att jag pratar hela tiden. För man ser redan bilderna vad det är. För man tycker det är så dumt att jag ser. Man ser vad det är. Men tuff brud. Köper du det där? Det är poäng. Nu är det så här. Jag kommer att öppna den sista luckan. Då ska ni hitta den gemensamma nämnaren för alla fem bilderna och sjunga fram svaret. Och ni ska få en liten ledtråd faktiskt. Jag söker en grupp. Det kan vara en grupp. Vem är det? Yes. 800 grader. Du kan lita på mig. Du kan lita på mig. 800 grader. Och då söker jag vilken grupp? Ebba Grön. Ebba Grön. Och nu ska ni förklara bilderna, börja gärna. Tåström. Ja. Ja, han mår öken ibland. Ja. Ungdomsgården där de bildades heter Oasen. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Nästa. Och så grönt, Ebba. Och så grönt, ja. Och så Ebba, ja. Ebba har vi där. Berlin har väl bott i länge. Ja, de hade ju en låt om Berlinmuren som heter Die Mauer. Ah. Så det är poäng, mina vänner. Thank you. Jag tycker att vi kör en omgång till, ja. Angelicas lag, varsågod och börja. Ja, nu kör vi 1 och 2. 1 och 2. Yes. Perfekt. What? Ja. Ja. Ja, vi är klara. Ja, det börjar bli någonting. Ska vi prova? Ja. Vi prövar det. Ja, det är jag som börjar. Jag vet inte. Vi provar. Now I have the time of my life. And I never felt this way before. Yes, I swear it's the truth. Holding on to you. 'Cause I've had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for my life, and I'll finally find the one to stand by you. Yeah, I love you, son of Nielsen. We saw the writing on the wall. Det är roligt att ni... Tack så mycket! Tack så mycket! Mina moves och min knäs vägnar. Det roliga var att Sanna stod där på knä så tänkte jag, är det Kalle, tänkte jag. Men hur tänkte du där?
alltså. Ja, nu vill jag ju hemskt gärna höra en förklaring på bilderna och den här låten. Nej, men alltså, det är ju The Doors. Ja, och efter den här dansen så är den här dörren stängd, så att säga. Där får du ta den första. Ja, nu ska vi se. Han hade verkligen sitt livs bästa stund just där. Han äter någonting väldigt gott med andra ord. Ja, precis. Han njuter till fullo. Det gjorde han. Ja, men efter det här akrobatnumret så bara måste jag få ge er en poäng för det här. Och nu återstår det att se om Tommy Körberg ska snurra runt på Charlotte också. Mitt nyopererade knä förbjuder mig. Ja. Tackar vi för det, tackar vi för. Väldigt tur där. Men han dansar ju för flera stycken av oss. Ja, så att det kan man lugnt säga. Kan man få ett nummer? Eller två siffror? Han vill ha ett nummer. Jaha. Okej. Okay. Eller välj du först då. Nej, men du vill ha ett nummer. Han vill ha ett nummer. 4 och 5. 4 och 5, det är 2 och nummer. Ja, han vill ha 2 nummer. Okej, okay. Gör du den? Ja, okej. Okay. Ja, gud, ja. Hela bindan är ju en motor. Absolut, eller hur? He was a fast machine, he kept his motor clean. Och hon blir ju väldigt rockad där. You shook me. Det känns ju liksom såklart. Helt klart. Glasklart. Poäng. Men då vänder jag upp den sista bilden nu då. Yes. Och här kommer ju ledtråden. Jag söker en stad. Vi tänker hoppa ner från Eiffeltornet om du lurar mig. Men jag hoppas att jag står fast i hissen upp av dig. Naturligtvis. Då står det här sättet var... Paris! Ja, helt korrekt. Ted Gärdestads gamla låt. Nu vill jag få det förklarat. Mm. Det är mat, alltså det är kockarnas stad. Det finns ju, alltså det är ju matstaden Paris. Helt det enkelt. Franska köket. Underbart. Jim Morrison, som ju ligger begravd i Paris faktiskt. Helt rätt. Zlatan spelar ju. Paris Saint-Germain. Ja. Och... Moulin Rouge. Moulin Rouge, ja precis. Moulin Rouge, ja. Tack Tommy. Tack, och sen är det ju paris faktiskt. Ja, par på is, ja. Det är poäng! Och efter denna bildfrågan så är ställningen 6 till Marikas lag och 9 till Angelikas lag. Då
jag få presentera dem som verkligen får det att låta här inne, nämligen vår otroligt fantastiska orkester under ledning av Johan Landqvist. Och nu ska vi ge oss på ytterligare en strof igen. Och det blir Angelica Slag som får börja. Jaha. Har du något önskemål? Eller ni? Ja, jag känner att jag tar jättegärna nummer 4. Åh, vad trevligt. Nummer 4. Ja. Men, så då var det rött och går över till Marikas lag. Ja, vi tar 1. 1. In. Aha. Det finns ju In Love. Det finns ju In Love. Men kan vi ja, det kan vi, ja, men det kan vi pröva. Vi provar. Ska vi nog få med ett in? Någonstans trycker vi in det. Ja. When I fall in love, it will be forever. Or I'll never fall in love. Oh, I never ever fall in love. In the moment I can feel that you feel that way too. When I fall. Bra, ja, det var tydligt in. Ja, mm. Ja. Mm. Ja, nu får ni ta en till siffra. Ja. Alltså, vi tar den nummer mittersta. Ja, vi tar den nummer 3. Det blev bra. Och den var röd och då går det över till Angelica. Det var inget bra. Ja. 5. 5. Town. Ja. Tar vi den? Ja. Yeah. Jag sjunger från början. Okay. Vilken bra idé, ursäkta jag skriker men jag har liksom tonarten i mig. Ja, vi kör! Tackar du in. Vi kan den! Ja. Nu kommer en fråga på det här. Bruce är också superhjälten Batmans civila förnamn. Men vad heter Bruce i efternamn? Bruce Wayne. Ja. Helt rätt! Poäng igen! Och då är efter sista strofomgången ställningen följande att Marika Slag har 6 poäng och Angelica Slag har 11 poäng! Alltså, vi börjar närma oss upplösningen av den här matchen. Snart tystnar musiken, men inte riktigt än, för vi ska köra titelmatchen först. Titelmatchen går till så här att jag läser upp en lite krånglig variant av en känd låt. Och så fort ni kommer på vilken låt det är jag menar, så slår ni pianot och sjunger den. Här kommer första låten. Det är en engelsk låt. Självsäker Julia Andrews Poppins. Yes.
poäng. Närmare nu, det börjar bli spännande nu. Låt nummer två. En svensk låt. Raskens trudelutt. Nej, låt. Nej. Jag är torpare och jag har det så bra. Jag ligger på soffan men så ska det vara. Och gräset där växer och grönarna gror. Se på pannan mot, se på pannan mot. Åhå, ja, ja, åhå, ja, ja. Jag ligger på soffan men så ska det vara. Åhå, ja, ja, åhå, ja, ja. Det blåser i träa. Då kommer det en engelsk låt. Dropparna från molnen pallar jag inte med. Eller? Ja, kanske det. I can stand rain against my window. Bring back sweet memory. Cause I can stand the rain. Nu kommer en svensk låt. Är ni beredda? Ja. Spinkiga vinyler. Tunna skivor. Ja! Mm. Vilken ton är det? Det ska vara tunna skivor av dig. Sen kan det jag. Ja, det är poäng. Siw Malmkvists gamla låt. Alltså, nu är det spännande. Oj, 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 hur ska det här gå? Det kommer sista låten, en engelsk låt. Storslagna brasklot. I shake my nerves and you rattle my brain. How much your love got me insane. You broke my will and brought a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I love the love cause I thought it was funny. You came along and you moved me high. You're so fine, make it mine. My goodness gracious, great balls of fire. Kiss me, baby. Oh, feels good, feels good, feels good. Love me, baby. Why don't you love me like I love I should? Fantastiskt lite melodi tycker jag som ger naturligtvis poäng. Och då ska jag be få meddela er att poängerna tog faktiskt slut för ikväll. Vi har inga mer poäng att ge ut här. Och det resulterar ju i att Marikas lag fick 10 poäng och Angelikas lag fick 12 poäng!
Jag är helt slut. Det är lika slut som efter ett Vasalopp. Alltså det blir ganska nervöst och svettigt att sitta där framför tvn och titta på det. Jag hoppas nu inte att jag har förstört det här programmet helt och hållet för er, så att ni blir sugna och kommer tillbaka om en vecka, för det gör vi faktiskt. Tills dess så säger vi hej då och tack ska ni ha för ikväll.